Tjena och välkomna till ett avsnitt av Let's Play Minecraft på svenska. Och jag tror det är del 6 eller 7. Och vi är uppdaterat till, inte 5, till, utan till. Och ni ser där uppe är det version 1.7 eller 1.8. Vi ska ta bort det där. Och i det här avsnittet hade jag tänkt att mina lite bara. Skaffa resources den här vägen. För jag känner att vi behöver ett enchantment. Lite sånt, ja. Kan man göra det på något bättre sätt än att mina? Tror inte det. Det finns nog inte något bättre sätt. Så vi har kört. Eller jag hade tänkt att köra på det idag. Så ja. Det är det jag gör nu. Det blir lite bara mina, så det kommer inte vara så himla mycket att se på. Hoppas förmodligen att vi hittar en grotta. Det låter som det är en grotta där framme. Och med redstone, det är bra. Till våra kopplingar. Hoppas verkligen vi kan hitta ett par diamonds. Jag vill hitta den där monsterna. Och nu kan vi hitta eller få ett par kaniner också. Om vi vill. Sådär. Men så. Där, ja. Men. Det är lika bra på att fortsätta. Och jag tror det är bara mining det blir idag. Så det blir ett lite kortare avsnitt på grund av det. För det är inte så kul att sitta bara och se på det. Så där ja. Har inte så mycket att säga. Ge mig gärna en tumme upp hade är någonting att säga. Jag har diamonds. Inte fel. Okej, hur många? 1, 2, 3, 4. Okej. Jag är nöjd med det. Vi har 2 stycken hemma så det blir vänta. Ser ni också den där glitchen? Här nere i hörnet. Eller bara jag. Men vi fortsätter tycker jag. Redan 4 diamonds. Vi kan sätta det jag hittat. Här uppe. Jag har inte hittat all den där kolen för. Jag hade med mig lite till torches. Och jag är ganska förberedd med saker. Och jag behöver mina på grund av att vi har inga diamonds kvar nu. Jag använder det sista av diamondsarna till att göra verktyg. Eller inte diamonds iron. Men jag till att göra verktyg. Så det är dit jag tagit vägen. Och som i förra avsnittet så blev vi klar med sugarcane farmen också. Samt wheat farmen. Som redan var klar. Hoppas vi kan få visa. Eller inte visa hur den fungerar utan använda den rent ut av bara idag. Det hade varit kul. Åh, nej, nu glitchar lite. Har jag någonting mer att säga? Ja, jag ska försöka lägga upp minst ett videoklipp i veckan. Så att jag håller kanalen aktiv. Så att det inte bara när jag känner för ännu mer diamonds. Alltså. Det här är trevligt tycker jag. Riktigt trevligt. Och där gick min pickaxe sönder. Riktigt, riktigt trevligt tycker jag det var. Ja. En klar 10 poängare. I alla fall. Så vi fortsätter hur mycket. 8 diamonds hittills. Ingen fortune. Så det är bra.
Det hoppas jag på att jag ska kunna fixa. En kofarm tror jag kommer skaffa också. Så att vi kan, ja, skaffa ett enchantment. Helt enkelt. Och enchanta våra saker. Och så, ja, någonting mer. Nej, inte riktigt. Snyggt jobbat. Men, ja, det var typ det. Jag har någonting mer att säga från min sida. Skriv gärna i kommentarer om ni vill se mig köra någonting på den här i Minecraft, något spel. Så jag Hunger Games. Eller typ, ja, Mixer Arcade eller något sånt. Mixer Arcade och kom ju upp i, ja, nu. För mig, om jag har laddat upp det. Eller så kommer jag ladda upp det. Om jag inte har laddat upp det. Och hittar vi fler diamonds bakom det här järnet? Nej, det gör vi inte. Nej. Det var ganska tur. Först bakom kolen, sen bakom diamond. Eller iron. Heter det? Ja, någonting mer. Skriv gärna i kommentarerna hur ni tycker det blir och sånt. Skriv gärna tips på saker jag kan göra i fortsättningen om ni vill. Ni behöver inte, men det hjälper om jag har något initiativ att göra. Eller något mål att göra saker. Jag skulle kunna sätta upp typ någon vägg med saker jag ska göra. Typ en liten plansch. Med typ så här, bygg en railroad från. Eller till the end kanske. Eller något sånt. Det hade varit någonting. Men inte ännu. Och så bockar jag av dem en efter en. Tar bort skylten. Kanske jag sätter upp något nytt. Mobfarm kommer jag nog göra. XP-farm också. Men hoppas jag på att hitta en spaner. Jag känner att det buggar lite 1.8. Vänta. Vänta. Kommer inte jag... Jo, sådär. Där, då kan man se där borta. Ser ni? Där så ser man någonting. Tror en grotta eller något sånt. Lite buggat 1.8. Men det har kommit ut så... Ja, det är sånt att få fixa till 1.9 om det kommer. Eller om det blir 1.8 punkt någonting. Vi får se. Jag vet faktiskt inte riktigt... Hoppas de lägger till några fler ores i Minecraft. Det hade inte varit fel. Jag hade i alla fall uppskattat det. Ja. Men jag tror vi ska dra tillbaka när den här är slut. Och ge oss för den här mining-trippen. Eller ska vi köra klart den andra Iron Pickaxen? Nej, jag tror vi bara kör klart den här, så har vi en reserv senare. Ja, och vi har 3, 1, 2, 3, sista. Så, och då springer vi tillbaka. Fort. Kom igen. Äsch, jag tror nu måste vi äta lite. Vi kom ganska långt ändå, den här. Så ja, men jag tror vi avslutar där uppe faktiskt. Så ja, jag ska ta mig bort dit. Så där, och sen upp för trappan. Kanske kommer någon Hunger Games snart. Men det är inte så roligt att ladda upp om man inte vinner. Och ja, vi får se helt enkelt. Ja, det kan vi avsluta när vi sover. Ja, och då ses vi i nästa avsnitt. Hejdå!